God morgon. God morgon. God morgon. Jag ser vaknat. Ja, det blev idag sex i morse. Okej. Okay. Då är ni riktigt pigga och glada. Glada vet jag inte. Ja, det blev kul igår då. Ja, det gör det. Det såg inte ut som att du hade så kul. Jag sätter ut det här. Okej. Det kändes lite tråkigt att du gick och la dig. Alltså... Jo, det vet jag. Det är, ja. I vissa stunder känns det. Alltså undrar man typ vad man gör här ibland. Alltså... Okej. Vi tycker liksom att... Du är mer själv och vi är för sig liksom, om du har förstått. Vi bor här för att umgås med varandra och du går på ditt håll liksom. Det känns lite konstigt ibland. För du bryr dig typ inte om oss. Utan liksom, du kör ditt race och... Okay. Ja, struntar oss. Alltså, vi känner så här, vad gör vi här? Vill du ändra på någonting eller känner du att liksom... Du trivs med detta? Okej.